Jeg vet, ferdig er etter på en dag, vendingalevende kan jeg. Hva helt over til seg? What? Nej. Han tar bist. Så studerar du är. Vad du finns det kanske det den? Okej. Och vad hällde du om jetski? Hur så gång du hill nu? Så reise ena för sig, så blir det. Vad ska du lära? Okej, du minns också det. Gå ett med.